folk som inte flyger. Vad gör de med sina pengar och hur tänker de liksom inom andra områden? Det som vi var intresserade av var egentligen att titta på, försöka att fånga hela konsumtionen och klimateffekterna kopplat till konsumtionen från olika livsstilar. Om man håller på med hållbar konsumtion och hållbara livsstilar så är det finns det ganska lite forskning som tittar på samlade miljöeffekterna av olika konsumtionsval för att det är svårt att mäta. Folk som inte flyger, vad gör de med sina pengar och hur tänker de liksom inom andra områden? Det var bakgrunden. Vi ville förstå det bättre. Så vi rekryterade hushåll som gjorde hade de här olika livsstilarna. Folk som var veganer, folk som hade valt att inte flyga, folk som inte hade någon bil och folk som bodde i lägenhet för att se hur ser deras konsumtion ut inom andra områden. Vilka miljöeffekter leder det till då? Till exempel, om du inte har någon bil, flyger du mer då? Det finns en del forskning som indikerar att du gör det. Men vi ville titta på det och titta även på de andra konsumtionsbeteendena. Hur ser det ut? Och en poäng med att jämföra den här större gruppen av vanliga svenskar, vad ska jag kalla dem, med miljömedvetna samplet som vi har rekryterat nu, det är också att vi kan se skillnaden i de här indirekta beteendena mellan de här två grupperna. Är det så att de miljömedvetna personerna, är det bara de som minskar sina utsläpp inom andra områden eller är det här mer generellt? Och det är ju jättespännande att förstå den dynamiken, om den skiljer sig. Resultaten som vi hittade då var att det verkar inte vara så att man kompenserar eller gör någonting annat, utan snarare att de hushållen som har den här klimatbra livsstilen inom ett område, de verkar också ha mindre utsläpp inom andra områden. Och det går mot tidigare forskning i stort på det här området, så det är ju spännande. En sak som jag tycker ska bli jättespännande, det är att man också kan använda den här approachen för att analysera till exempel hushåll som byter till elbil. Vad händer över tid? Vad gör de när de skaffar elbilen? Den är mycket billigare att köra runt med, men också man kanske sparar pengar. Vad använder man de pengarna till? Så man kan också zooma in och titta på tekniker, nya beteenden.